Alltså, är det olika regler för alla i skolan, va? Alltså, du förvånar mig, Ice. Alla har ju rabattkort i skolan utom vi. Alltså, vet ni vad? Ni måste ge service också. Även om vi inte har de coolaste kläderna och mest pengar i skolan. Alltså, jag tror inte att riktigt att ni förstår det här. Men rabattkorten är för de som beställer massor fast, varje månad. Fast vi kan beställa för 6 000 per månad. Och rebellerna för 20 000 i månaden. Ni betalar 1 500. Och ni har också skulder. Ni är skyldiga 3 000. Vet du vad? Du borde inte vara så kaxig. Ja, precis. Vi är kunder. Håller ni inte med så kommer vi gå till ett annat café istället. Ja, det finns ett annat café tvärs över gatan. Vi går dit istället. Ja, men gör så då. Det är ingenting som beror på mig där. Alltså, ta er fråga till Diana eller direktorn. Vi bestämmer ingenting. Hej, får vi någon service här eller? Hej allihopa. Hej. Ice, vi vill hemma hit och nu. Och, oh my god. Alltså, vad är det för trängsel borta vid barnen, va? Åh, rebeller, vi hörde att vi ska klaga inför er alltså. Ja, om rabatterna man kan få här. Oh my god, de vet redan om de här rabatterna. Okej, hörni, kom hem till mig efter skolan så pratar vi om saken då. Ice, service! Alltså, vad är det, rebeller? Har ni inte tinat den, eller? Hörde ni? Vad ska jag säga till Timur då? Ignorera! Jag kan svara. Alltså, vet du vad? Basketkillarna borde inte bry sig om vilket humör vi har alls överhuvudtaget någonsin. Ja, oavsett om vi är sura eller glada så spelar det ingen roll för er. Hej tjejer, lugna ner er lite va? Precis, ta ner näsan från vädret va? Precis, och bestäm er för vad ni är för någonting va? Cheerleaders, singlar eller rebeller? Alltså, jag är trött på att höra det här. De skrattar som hästar. Alltså, så skrattar dumpade killar. Låt dem skratta. När våra nya killar kommer, kommer de inte skratta mer. Tjejer, vad ska ni beställa? Tjejer, vi käkar vegans nu, så... Veganska sallader! Ja, Ice fixar allting. Hej, pizza! Vi var faktiskt här först. Varför är det så mycket uppmärksamhet i rebellerna för? Ice kommer med allting nu. Patrik, när vi får rabattkortet, då vill jag ha det i min plånbok. Va? Gigi, ska inte jag ha mitt eget kort? Nej, Patrik. Det där kortet handlar om att det ska vara roligt. Alltså, det är för basketkillarna och rebellerna och för oss också, faktiskt. Ja, så jag förstår. Alltså, kommer kortet finnas i min plånbok? Nej, Patrik. Du har inte ens en plånbok. Därför kommer jag ta hand om det. Okej? Okay? Ice, du får se vid basketkillarna. Alltså, jag går och förklara för dem hur de ska bete sig. Alltså, tjejer, basketkillarna, de hånar oss verkligen. Vi måste byta stil och bete som riktiga singeltjejer nu. Du har rätt. Ja, vi skriver på våra pannor. Singlar. Knuppa, om du vill så kan jag skriva på din panna. Men hörni, tjejer, alltså, vi måste skapa en liksom tuff image så att basketkillarna förstår att vi definitivt är singel en gång för alla nu. Vadå? Måste vi raka av oss håret för att visa att vi är singlar, eller? Va? Nej, du missförstod, Diana. Vi ska bara ändra image och tuffa till oss lite grann. Hej, Smile. Nu tar du upp för dig. Jag kan faktiskt brottna. Jag kommer krossa dina öron så jäkla fort. Förstår hey, du det killar, här? Hej, killar. Ta bort den här kycklingen och gör hönet av honom. Hej, Ice. Gå och gör lite teteret. Bort. Skojar ni med mig, eller killar? Ni bara satt och glodde när det hände. Alltså, usch, bort med Ice. Alltså, du säger alltid att du inte stör dig på saker och ting och du klarar dig själv. Vadå? Jag sa ju direkt åt honom att han skulle gå ut. Så, Jana, kolla, jag tog ett test och du kommer få ett bra betyg i alla fall. Jana. Okej, Laila. Alltså, lyssna här, Jana. Alltså, är du galen eller? Alltså, jag skriver ett prov åt dig och du hånglar med mitt ex rakt framför mitt face, va? Okej, Laila. Ge mig boken då. Tack så mycket. Och du, alltså, han är ditt ex, inte din pojkvän. Alltså, Laila, nu. Jag förstår inte alls varför du är så orolig. Du borde vara glad för din egen väns skull, ju. Alltså, ta boken själv. Vet ni vad? Jag vill spela snurra flaskan och sen ska jag önska att Robin lämnar den här triangeln och bara drar härifrån, långt bort från oss, okej? Okay? Fattar ni vad jag menar? Laila, chilla, lugna dig lite. Och min önskan, den är att du inte stör våran lektion, okej? Okay? Vet du vad, Janna? Åt helvete med dig! Jag kommer aldrig skriva prov åt dig igen mer! Laila, vänta! Låt henne gå! Kommer du skriva prov åt mig då? Men, hej, Janna! Hej Diana, alltså det här är lite konstigt kanske. Alltså han skulle vilja be om ursäkt till dig faktiskt. Vem? Hej Rebelle, det är jag. Alltså vi vill inte höra på någon som har fuckat upp så mycket saker och ting faktiskt. Vi ville bjuda er alla till kaféet idag. Ja, på våran bekostnad. Tack, men det behövs inte. Vi kan betala för oss själva faktiskt. Och inga fler sådana här erbjudanden längre. Förrädare. Ja, det funkar inte. Dima, vi försökte i alla fall. Ja, vi erbjöd, men vi fick nobben. Ja, vi spenderar allt på oss själva istället. Alltså, om inte de förlåter mig, då kommer inte jag åka någonstans på sommarlovet. Jag kommer hemma, själv. Dima, vad menar du? Alltså, hur kan det? Vadå, ska jag vara själv? Men tänk om de flörtar med mig, tänk om jag flörtar med den. Bryr du dig inte då, eller? Varför bestämmer du att gå överhuvudtaget? Alltså, du ska vara hemma med mig, eller? Ja, Janis, vilken bra kille alltså, du har. Alltså, vad skrattar du åt? Om Dima inte går, går inte jag heller. Och då stannar vi med hemma. Kostja, rebeller, förlåt Dima. Jag har varit så dum att göra det här med rebellerna. Alltså, jag har förstört mitt eget förhållande. Förlåt. Allt som har hänt är för det bästa. Nu går vi.
Okej, tjejer, är ni redo för förvandling då? Ja! Yeah! Vilken stil? Kanske lite nördigt, eller? Men Knopa, är du helt galen? Vad är det för fel på dig idag? Vad är det för fel med det då? Alltså, nördar brukar vara singlar, så Diana, gillar inte idén? Alltså, Knopa, det är fånig tanke. Alltså, vi singlar, vi måste vara supercoola liksom. Så är det. Vi är ju redan coola. Så, vad ska vi göra nu då, Diana? Alltså, vad tänker ni om lite amerikansk stil, va? Wow, cool! Alltså tjejer, varför kommer ni inte till gymmet? Jag har väntat på er länge. Hej, maskot! Alltså, jag älskar vårt omklädningsrum, men det finns en nackdel. Och det är att alla kommer in utan att knacka. Maskot, vi ska inte träna idag. Vi är upptagna, faktiskt. Alltså tjejer, vad kan ni göra åt det här? Ingenting, bara gå runt och runt i skolan. Alltså, vi behöver träna nu. Tjejer, det verkar som att... Ja! Alltså, maskot, imorgon. Vi tränar imorgon. Idag så kan du ta dig din dräkt och så kan du liksom gå till kaféet och ta din drink eller någonting sånt. Chilla lite, liksom. Alltså, tjejer, ni känner mig. Jag är envis. Jag går inte härifrån förrän ni sätter på er träningskläder och kommer och tränar. Sorry, maskoten. Vi ska gå nu. Vi är upptagna. Vad är det för fel på de hejaklacksledarna? Okej, tjej. Alltså, vi måste vara i det här hemliga rummet. För vi vet inte vem som kommer liksom bara storma in i omklädningsrummet. Ja! Okej, tjejer, fort, så ska vi hålla hemligheten. Fort, kom in nu. Och tjejer, det är så coolt att ha ett hemligt rum alltså. Ja, vi kan göra vad vi vill här inne. Till och med gömma oss från Mike och från rektorn. Tjejer, vi kommer inte hit för att gömma oss. Vi ska transformeras nu. Så, då börjar vi. Så tjejer, hur är ert humör då? Super! Nej, det är fel. Det ska vara träning. Vi vill träna! Okej, se efter mig. Och grodorna är coolast, grodorna är bäst. Vi kommer vinna, ni kommer försvinna. Grodorna är coolast, grodorna är bäst. Stopp tjejer! Vad är det? Alltså, det här låter knäppt, men jag hör kaninerna överallt alltså. De är inte här. Tyst, hörni! Blondie, nu tränar vi. Blondie, chilla, det är ingen kaniner här. Alltså, kaniner! Ser du? De är inte här. Okej tjejer, nu ska vi berätta för alla att vi singlar. Och det här är vår nya image. Nu ska basketkillarna få reda på vad de har förlorat liksom. Kolla. Grodorna tränar där ute. Shit. Tjejer, hur ska vi komma ut nu då? Alltså, det här hemliga rummet är bra. Men det dåliga är att grodorna tränar precis utanför. Shit. Och om en och en halv minut så börjar lektionen. Om vi är sena tjejer blir Mark jättesur och kommer skälla på oss. Det spelar ingen roll, vi måste gå nu. Mary, om vi går ut, då kommer grodorna få reda på att det här hemliga rummet finns här inne. Det går inte. Stopp! Alltså, tjej, jag kan inte träna så här. Jag hör dem ju! Blondie! Hör ni inte? Nej. Shit! De hörde att vi pratade. Hallå, kaniner! Jag hör er! Blondie, är du okej eller? Du kanske behöver ta ledigt några dagar. Tror ni att jag är knäpp eller? Jag hör deras röster bakom den här väggen. Okej, ingen träning idag då. Blondie, alltså, min mamma hörde röster bakom väggen också. Det är inte ett bra tecken. Nej tjejer, jag går till rektorn eller till Mike på en gång. Och de får driva ner väggen för jag hör dem där inne. Shit tjejer, vi är körda nu. Nej du tjejer, alltså om bara några sekunder så ringer klockan. Och då kommer grodorna dra härifrån. Och så kan vi gå ut liksom. Och ja, vi kommer bara bli lite sen och det är allt liksom. Att de där grodorna alltid ska störa oss. De är ett stort problem i vårt liv alltså. Tjejer, de kommer höra oss ju. Blondie, vi måste gå nu. Jag kommer tillbaka kaniner, jag vet att ni är där inne. Ja, de är på borta. Okej tjejer, vi går nu då. Tjejer, skynda er. Diana, vi gömmer dörren. Så dagens ämne är paranormala fenomen. Det passar Blondie perfekt. Alltså, hon hör röster. Hon hör kaninerna överallt alltså. Jag är inte förvånad över att grodorna hör röster i huvudet. Alltså, klassen, jag menar allvar. Vem av er har varit med om någonting övernaturligt? Alltså, Mike har tittat på skräckfilm en gång och då flög mina gafflar i luften efter det. Robin, du är en sån lugnare. Du sa att du hade flygande skedar ju. Alltså, jag är faktiskt seriös. Vi har ett problem med Blondie. Ja, vi kunde inte träna idag för att hon hörde röster liksom. Hej Mike, förlåt att vi är sena. Ska vi sitta ner? Ursäkta igen att det händer så ofta.
Hej tjejer, ni överraskar mig varje gång. Hur är det med era utseenden egentligen? Varför byter ni så? Ja Mike, allt de vet om, det är hur de ska överraska med sina utseenden. De borde plugga istället liksom. Ja. Laila, dina kommentarer är inte önskvärda. Och jag Mike, vi har bytt stil lite bara. Vi försöker göra det tydligt att vi är singlar nu. Va? Vadå? Är Knoppa som att du gick i klassen eller? Timur, alla rebeller är likadana ju. Alltså tjejer, ni ser helt coola ut. Jag tror att det är Jannas tur också. Robin, nej. Alltså Robin, vad menar du? Alltså vi protesterar faktiskt och det är inte Janna som gör det. Alltså hon är din flickvän ju. Okej, det räcker så. Låt oss gå vidare på lektionen nu. Hej, Dima, börja då. Okej, Mike, jag kommer att avbryta den här lektionen en minut. Så Diana, jag vill att du accepterar min ursäkt nu. Mike, jag är ledsen. Jag avbryter lektionen för en minut. Nej, Dima, ursäkten är inte godtagen alls liksom. Men Dima, sitt nu. Okej, över till det övernaturliga igen. Vad och hur? Max, har du sett mig? Alltså jag är singel nu och rör mig inte. Det är min protest ju. Säg det till Timur med. Tjejer, ni är så coola. Alltså det här är en protest. Har ni kollat på samma bilder eller? Ja, de halsdukar också. Jättekul. Vi sa, ni fattar nu. Okej tjejer, vi fattar att det här är någon slags protest. Kan ni flytta er på svarta tavlan nu då? Tack så mycket, vi har sagt allt. Alltså, lyssna på mig, jag hörde era röster. Följ inte efter mig, backa. Mary, fattar du? Ja, det gör jag. Mary, kan jag också haka på? Jag vill också byta stil. Du har ju en kille ju, Robin. Alltså jag är med honom bara för att, jag behöver liksom inte honom. Så Julie, jag vill att du bär den där halsduken. Alltså Browse, vad snackar du om? Det där är en bandana, men om du vill så kan jag köpa en sån imorgon. Ja, alltså jag vet att du ser ut som en amerikansk tjej. Åh, jag gillar det jag hör. Knoppa, Mary, snälla prata med Diana. Dima vill verkligen be om ursäkt. Och vi bjuder på någonting i kaféet, någonting jättegott. Ja, för om Diana inte förlåter Dima, då kommer vi behöva stanna hemma med honom hela sommaren liksom. Tjejer, det är förgäves. Han kommer inte bli förlåten. Åh, håll käft, jag är trött på era röster. Nu ringer klockan, pizza. Nu kommer snart alla elever. Alltså, de är så hemska. Såna grisar. Men det är ju redan en tradition. Ge dig mig mitt huvud där borta. Jag ska träning med tjejen alldeles snart. Alltså, maskot, är inte du lite dum nu? Gå och skaffa ditt eget huvud. Eller jag kan ge dig lite morotsjuice. Eller lite morotsblast, kanske. Okej, inga problem. Jag ville bara tipsa lite. Jag tar mitt eget huvud. Maskot, kunden har alltid rätt. Här är ditt huvud. Alltså, vart fick ni tag i dessa kläder? Alltså, kläder är normalt. Chilla lite, allting är lugnt. Vi syns imorgon i era vanliga Mike. Kläder. Hej Diana, du ser cool ut. Har du nya pojkvän samma kläder, eller? Tack, Smile. Jag vet. Alltså, jag hörde era röster bakom väggen. Blondie! Låt mig vara! Jag vet att ni var där. Oh, wow Blondie, alltså att du har rösten nu så ung. Det är inte ett bra tecken alltså. Stackars liten. Alltså Blondie, det är rast nu. Låt oss sitta här och snacka lite va. Blondie, vi går. Nej, för jag ska ringa på Mike eller rektor. Och nu på en gång ska de riva väggen och se vad som är där bakom. Ja Blondie, vi kan prata genom väggar. Skratta bäst som skratta sist. Blondie! Alltså, vi bränner verkar vara på bra humör. Åh, jag ska smsa dem åt Dina. Grannis, det är inte en bra idé. Vi måste försöka, jag vill inte vara hemma på sommarlovet. Åh, vilken jävla jobbig dag. Här, gör din signatur bara. Det bästa för dig Mike. Nej, jag är kund här. Rör honom inte, hans röster kanske kommer in i mitt huvud då. Jag fattar inte, gillar inte killarna vår nya look? De skrattade åt oss i klassrummet. De är bara defensiva, de är överraskade. Men sen då, låt dem skratta. När våra nya killar kommer, då kommer de inte le så mycket längre. Hej pizza, ta den här och ge den till rebellerna. Tjejer, vad vill ni ha? Förresten, det här är till er. Från vem? Basketkillarna. Fyra mojitos. Alltså, ni ser tjejer, basketkillarna är inte så avslappnade ändå. Jag fixar det nu. Läs Diana. Nå, nu ska vi se vad de skrev. Okej, rebeller, om ni tar med era nya killar till skolan, då kommer de behöva springa härifrån med benen på ryggen. Alltså, antingen så är ni våra tjejer eller ingens. Alltså, wow, så förlegade, vilka assholes alltså. Alltså shit, tror de att de äger oss eller? Vilka jävla puckon. Alltså, de förvånar mig. Alltså, vi lyckades göra dem sotis. Alltså, vi ska bevisa för dem att vi kan hitta andra killar förutom dem. Alltså, shit, där fick de sån teg, eller hur? Gilla videon, prenumerera på kanalen, tryck på den där lilla klockan och vänta på vårt nästa coola avsnitt. Ses allihopa snart! Hejdå allihopa!